Det är ju sorglig, sorgliga ställningstaganden som Adaktusson har gjort. Kristdemokraternas utrikespolitiska talesperson Lars Adaktusson röstade emot fri abort 22 av 28 gånger när i Europaparlamentet, visar en granskning som DN har gjort. Han röstade bland annat som enda svensk emot fördömandet av Paraguay efter att de nekat en tioårig våldtagen flicka abort. Kritiken efter DN-artikeln har inte låtit vänta på sig. Bland annat Centerpartiets Fredrik Fredrik har vänt sig mot KD och kräver att partiledaren Ebba Busch tar avstånd från Adaktusson. Liberalernas partiledare Jan Björklund håller med. Tyvärr så kan vi stå inför en risk för en ganska stor konservativ backlash i hela Europa när det gäller, när det gäller kvinnors rättigheter. Lars Adaktusson skriver på Facebook att han menar att DN-artikeln ger intryck av att hans åsikter skulle vara närmast extrema, och fortsätter. I retrospektiv är det lätt att tänka att jag exempelvis borde ha avstått istället för att rösta emot i något eller i några av fallen. Han skriver att hans intention varit att stå upp för sitt partis politik och att han tycker att abortlagstiftningen ska beslutas nationellt. Han tycker att det är kvinnan som ska avgöra om en graviditet ska avbrytas, men trycker på att vid en graviditet finns två skyddsvärda individer. Ebba Busch Thor säger i Expressens politikprogram Bara politik att det är viktigt att värna om Sveriges självbestämmande i abortfrågan. Kristdemokraterna har stått bakom svensk abortlagstiftning i nu ungefär 30 år och det är väldigt, ja, jag tycker att det är ganska skrämmande att höra en del av våra meningsmotståndare nu som faktiskt far med falska påståenden om att vi skulle stå någon annanstans i den frågan.